vlogg. Måste vlogga ju. Måste vlogga mer. Mera vloggar. Vlogga. Ja. På väg hem nu. Vlogga. Det är vlogga. Kan vi låta. Och sen måste jag hemma. Hemma med mig. Home. Ska jag hemma nu. Kom igen då. Upp med cykeln. Och kom igen nu. Och kom igen nu. Ska jag hemma och... Byta. Det regnar ut. Så här duggring. Duggringar. Kommer igen. Duggring som kommer. Fort våt. Ändå. Trampa på här då. Trampning. Bus. Så hemma. Fika va? Vilket vi inte har med den här början. Vilket han inte hade med den här början fick. Vad sägs han då? Får jag ta? Jag tar på den. Cheeseburger. Jag tar på den här. Jag tar på cheeseburgerna. Vilket han inte hade med den här. Gå hem in i fredags. Men så tar jag på den. Får jag ta på den här. Och inte. Så hungrig på honom. Och fem. Får jag ta honom där. Cheeseburger. Och en strips idag. Ikväll. Kaffe måste jag göra. Så kaffe. Jag har ingen kaffe. Jag måste göra kaffe också. Så kaffe imorgon mitt i. Jag är ledig idag. Jag sover. Jag vaknade på 6:06 typ. Efter 6:06 var det. Efter 6:06 var det. Nej, 20:06. Vaknade först. Men nej. Satt mig på ringen. Nej, jag har ingen lust att jobba. Behöver en dag extra. Vildag. Ja, om du är där då. I morse. Sen har jag mig att sova igen. Morgon ska jag bara. Nu ska jag jobba. Jag ligger långt som jag har frågat. Länga sig sova igen. Och. Sova igen. Mobilen är vårt. Fukt ska. Hemma. Snart hemma här. Så. Stäng av. Gå in. Mysa. Bara på långa sånger. Långa sånger. Funkar varmt på långa sånger. Det här långa sånger kommer jag. Det är skönt. Ska jobba så kommer jag ta det. Nej. Ta det nu. Bus, hej då.